Jag bara visste att hon skulle longeras. Bra så ja. Snyggt. Och så ta inte för långt, du tar ungefär till den ringen som jag hade. Ja, kan gå lite snabbare. Direkt när hon gör rätt så beröm, för hon gillar beröm. Då lyser hon upp. Backen och ta ut henne, för hon lyssnar inte. Oj, och så ta ut henne igen. Hon stannar sent, alltså hon ska stanna direkt när du säger. Testa att säga wow en gång till henne när hon är i trav. Utan att säga liksom... Hey, do you remember how we would stay up all night? Talking about a destiny. And I play the piano. And you were strong on your guitar. Those were the days, if only you could see me now. I live my dream, I owe it all to you. I owe it to you. Is it crazy? Jag har fått den om vid benen där, ja. Eva läser fortfarande. Ja, men det är bra, då ser hon det också. Ja, det där gör ingenting. Det är bara att hon släpper loss lite. Det är snyggt, Kalla. Jättebra. Nu börjar hon komma igång. Ja, vi kan gå och hämta Hebbe. Byta häst.
testa nu. Men det är bara att hålla. Håll. Hebbe! Tjabba, tjena. Nej. Jag hoppas ni gillade det här, de här videorna med hästarna. Livet utan så. Jag vet inte om ni hör musiken. Men ja. I alla fall. Jag tänkte bara berätta lite grann om det här med ja, hur det gick med hästarna och så. Det började med att jag med väninna började longera, hon som ni ser på videorna. Och det här med att Hebbe stack iväg, det var inga problem. Alltså, det ska ju inte hända, men det var så att han tyckte nog att det var väldigt kul att komma igång. Och till slut så blev han så pass pigg och busig och allting, som min väninna kunde inte hålla honom. Sen kom han ut lite för långt också med longeringslinan, vilket jag pratade med henne om sen. Så att, men hela efter kommer jag longera Hebbe så länge som inte hon kan alltså hålla honom, för hon är fortfarande skadad ju. Så får hon hjälpa till med alltså vi får hjälpa till med Kalla så istället. Så att, ja. Men han sprang bara upp till stallet, så att jag tog honom där och så tog jag ner han igen och så longerade han lite till. Just för att han inte visa att han kommer undan liksom, bara för att han sticker iväg. Men det blev inte filmat. Men det gjorde jag i alla fall. Sen efter det så tog vi in Hebbe i hans box. Och gav han lite hö. Och sen så gick vi en runda med Kalla och flugan. Vilket gick jättebra. Jag gick med Kalla och min väninna gick med flugan. Och det filmas, blev inte filmat det heller. För jag tänkte först filma det. Men så tänkte jag att det är inte så smart att börja filma om någonting skulle hända. Så att det blir tyvärr ingenting där. Däremot imorgon om det är okej väder så ska jag med väninna gå med Hebbe. Och då kan jag filma. För då kan hon hålla honom och jag kan filma, eller tvärtom. Så då kommer det kanske upp lite imorgon också. Ja, nej, men sen när vi kom tillbaka med hästarna så var det bara att ge dem hö. Och vi tog in dem och gav dem lite mat först också i sina boxar. Och satte på att Kalla sitt vintertäcke och tränade lite grann på att kunna stå i boxen själv och så, vilket faktiskt gick väldigt bra den här gången. Men nu var hon ju rätt trött också, både från igår då när min väninnas sons fru var och hjälpte till. Så hon var rätt trött, samma sak med flugan då. Så att, men det gick bra. Så får vi se om det går lika bra imorgon, men det ska vi förhoppningsvis göra. Och så får vi se att jag kanske kan rida på Kalla snart också igen. Det har kommit lite ny snö och sånt ju, så att ja. Men så tänkte jag också säga det att imorgon så kanske jag ska med min sambo in till Laholm. För han ska till Arbetsförmedlingen. Så då kanske det blir att vi går och tar en liten fika eller jag vet inte, någonting. Så att kanske kommer upp en video där, men när vi är lite grann i Laholm och så. Men ni märker ni vad som kommer upp. Och jag har 17 prenumeranter igen. Först så hade jag ju 17, sen gång till 16 och nu har jag 17 igen. Så kommer ni ihåg, det ska bara uppåt, uppåt, uppåt! Men nu får ni ha det så himla bra. Och tack återigen för er som tittar på min kanal och prenumererar och allting. Tipsa jättegärna andra om det och så. Och vill ni se min sambo att vi spelar någonting eller vad det nu vill se för någonting, så skriv. Och det här med att han och jag ska stå och laga mat eller någonting tillsammans, det jag jobbar fortfarande på det. Men det är sagt, man måste ju ha pengar till att kunna skaffa grejer. Så att stativ kommer att komma, men ja, man måste spara lite pengar först. Så att, men en sak som faktiskt kommer då, nu har jag inte de här, men jag beställde ett större minne till min Nikon-kamera. Denna. Så att nu kan jag äntligen ha med den här och filma när jag är hos hästarna och sånt.
När det är bra väder då förstås. Så att det blir toppen. Så du kan egentligen använda som jag vill använda den. Men det var väl allt för nu tror jag. Så ses vi imorgon igen. Så får vi se vad det blir för video då. Ha det så bra. Hejdå! The way you say